Hej och välkomna till Heavy Metal Hiking. Idag ska vi titta på en kniv från spansk-amerikanska, får vi säga, Geotech. En Geotech nummer 35. Geotech är som sagt ett märke som lite reservationer. Jag tror designas i USA. Men den tillverkas i alla fall i Spanien. Och en vild gissning är väl att den kanske tillverkas av fabrikerna som gör Moela eller kanske Joker. Det vet jag inte, men det känns lite så. Modell 35 är ju en tämligen rejäl kniv. Lämpar sig därför fint för träbearbetning. Stålet på Geotech är lite gamble. Den här kommer i ett rostfritt spanskt stål. De har också knivar i tyska Böhlers NO690. Ja, även Sandviks 14C28. Och det här spanska rostfria stålet, det är väl, jag har läst både goda och dåliga vitsord om det, om man säger så. Men jag tror det är överhängande kanske att det är väl inget superstål direkt. Och då kanske de två andra är att föredra. Men det beror på lite vilken modell man vill ha. Den här är som sagt en av deras större modeller. Med riktigt rejält blad. Även med en liten inverterad kurva här bak. Som gör att bladlängden då blir lite längre. Finger choil för att komma nära. Handtag i mikarta. Snygga röda liners. Den är ju riktigt fint tillverkad, det får man säga. Det är ju ingen billig kniv det här heller. Inte jättedyr heller, men den är inte någon budgetkniv skulle jag inte vilja säga. Så, men vad man får för pengarna är helt okej då. Det är väl lite man kanske ska kolla vilket stål man föredrar då. Som sagt, den är ganska rejäl och fungerar då kanske bäst för att bearbeta lite trä och så. Stenhårt här. Breda bladet gör ju att det går utmärkt att batonga med den. Det är det största veträtt, men stenhårt. Inga problem. Täljmässigt funkar den ju hyfsat trots sin storlek. Kanske inte min absoluta favorit. Ganska trevlig, en lite klumpig kanske, men får ju väga fördelar mot nackdelar med så här stor kniv. Det funkar i alla fall. Med hyfsad kontroll.
Till kniven får man den här stiliga slidan i läder. De flesta EOTech-knivarna kommer med någon form av läderslida. Lite fiffiga detaljer med eldstål får man även med. En ficka med en slipsten. Här kan man ju vira paracord. Och den här slärpen sätter man praktiskt upp här när man ska i kniven. Annars är det ju lite pilligt med de här läderslidorna tycker jag. Men särskilt om man har kläder över naturligtvis. Men riktigt fin kvalitet på den med. Finns även så den går att bära horisontellt. Lite uttag här på baksidan. Blåser det rätt friskt här så frågan om det här funkar, men det kan vi prova. Jag gick tag i alla fall. Så synes blir det bra gnister av det i alla fall. Visst börjar det brinna ibland, men det blåser ut. Skulle fixa lite bättre lä kanske. Yes. Funkar bra till eldstål eller fire rod i alla fall. Ja, som sagt ibland blåser det lite för mycket. Då får man erkänna sig förlorad. Då kan det vara bra att ha med sig lite alternativa eldkällor. Ser nu. Kanske det här fallerar också eftersom det här är ju inte vintergas. Så lite kallt kanske. Bra mycket sand i det där vattnet. När det kommer till matlagning och sånt så funkar nummer 35 faktiskt förvånansvärt bra. Jag har haft med den ute i skogen och skurit lite kött och lite grönsaker och sånt med, och det funkar hyfsat. Den är ju som sagt bred och klumpig. Den har väl en hollow grind här. Så den är i alla fall lite smalare över äggen här då. Men jag tycker jag har varit lite förvånad att den funkar så bra. Ska vi se lite hur den sköter sig med grönsaker och sånt i köket också. Jag har väl mina misstankar att den kanske inte är super, men ja, den kanske överraskar mig där med.
tyngre arbeten, men funkar även hjälpligt till andra saker. Så det funkar att ha den med sig som enda kniv, det tycker jag. Kunde jag välja kanske jag hade köpt en lite mindre modell. Men framförallt vill jag framföra att Fit & Finish och så är ju riktigt fin polish med karta här. Höjda kvalitet faktiskt. Lite olika stålval där tycker jag nog att man kan tänka till lite innan man köper. Kanske välja ett Sandviksstål skulle jag nog kanske, eller Böhlers. Men ändå ett nyare knivmärke som jag tycker är värt att titta på. Och med de orden så tackar jag för mig och hoppas att vi syns i skogen. Nej, kanske inte skog, men nästa gång kanske syns vi i skogen. Hej!